Hejsan svejsan i lingonskogen, sa en känd poet. Nej, det hittar jag på. Montering tvättställ ska vi göra och titta på idag. Det filmen ska visa och behandla är att tvättstället som jag tar fram där ska sitta på väggen där. Det är det vi har tänkt. Det som avgör var tvättstället hamnar är egentligen avloppet som du ser där som kommer upp ur golvet här. Det ska ju liksom centrera med tvättställets avlopp. Och då finns det lite olika knep. Jag visar ett knep. Standardhöjd tvättställ är mellan 85 och 90 cm. Jag kommer i den här filmen sätta mitt tvättställ på 85 cm. Jag räknar från golvet, gör ett litet streck på 85. Men nu är det så fiffigt att jag kan inte sätta konsolerna på 85, för då kommer tvättstället bli högre. Jag måste räkna av hur tjockt tvättstället är. Det här tvättstället är 7 cm tjockt. Jag går tillbaka till mitt streck på 85, räknar ner 7 cm. Och där kanske tycker du är krångligt omständigt, men så här gör jag. Nu har jag fått ett streck som visar hur högt konsolerna ska sitta. Nu måste jag räkna ut centrum på avloppet. Jag mäter från väggen, centrum avlopp där. Går upp till mitt streck. Mäter från samma vägg och så gör jag ett kryss. Det här krysset visar nu höjd och centrum avlopp. Det är bra. Nu ska jag sätta upp konsolerna. Konsolerna ska sitta på väggen och de ska sitta med de här öronen inåt, inte så där, utan öronen inåt. Nu måste jag gå till det tvättstället jag ska montera och kolla hur brett det är mellan hålen. De hålen som jag pekade i de där, hur brett är det mellan dem? CC, alltså mitten, mitten. Jag tar fram min meterstock och mäter och ser att det är 50 cm centrum, centrum mellan de här hålen. Mitten, mitten mellan dem är 50. Huvudräkning. Hälften av 50, 25. Jag går tillbaka till mitt streck. Sätter 25 cm på krysset och gör ett liten markering i slutet av meterstocken. Så jag gör samma sak åt vänster. Mäter 25 cm från krysset. Nu ska jag återigen mäta in höjden och då skulle jag kunna mäta från golvet. Men använd vattenpass för badrum. Golven i badrum lutar oftast, därför använder vi vattenpass. Utgå från ditt kryss. Som vi gjorde i början. Håll vattenpasset rakt. Gör en liten markering vid ditt streck. Det som kommer hända nu är att du får ett litet hörn. Du gör ett litet hörn. Vi ska se här om våran filmproducent Thomas Malm kan filma det här hörnet. Det är likadant på vänstersidan. Jag får nu ett litet hörn. Som ett L, bokstaven L där. Okej, nu kollar jag om de här två L-en eller hörnen är raka sinsemellan. Och det var de. Nu tar jag en tvättställskonsol och sätter i hörnet. Det hörnet som jag gjorde. Nu ska vi se, Thomas går nära nu. Jag kommer visa det här i repetitionen sen så att det blir mer tydligt. Jag sätter alltså konsolen i hörnet, tar fram en VVS-skruv. En skruvdragare, ställer in momentet på skruvdragaren så att jag inte borrar sönder varken skruv eller tvättställskonsol. En tvättställskonsol har tre stycken hål i sig. Det betyder att det ska sitta tre skruvar, inte två och inte fyra, utan tre skruvar. Jag utgår från det här lilla hörnet jag ritat på väggen och var inte orolig om du inte förstår, för det kommer i repetitionen. Ska jag visa vad jag menar. Jag skruvar in skruven där och fäster och grejer.
Vi pratade lite förut om standard, sa jag. Och standardhöjd för ett tvättställ är alltså mellan 85 och 90 cm från golv, överkant, tvättställ. Är det. Och det är bestämt. Sen är det ju så här att kommer du till en kund som är 4 meter lång, så kan du inte sätta tvättstället på 85 cm. Då sätter du det lite högre upp. Alldeles strax så ska vi sätta dig i tvättstället. Jag ska berätta en hemlighet för dig. Första gången jag satte upp ett tvättställ och satte upp mina konsoler, då satte jag konsolerna för brett, så att tvättstället ramlade rakt igenom. Så är det. Ibland gör man fel och ibland gör man rätt. Men så är det i livet. Det kan inte alltid gå bra. Nu ska tvättstället på plats. Ska vi se då om det ramlar igenom den här gången. Nej. Där hamnar det. Om jag är osäker nu så kan jag ta fram vattenpasset och kolla om det är rakt. Men jag vet att det är rakt för det har jag mätt innan. Så här gör jag när jag sätter upp tvättställ. Hittar du någon annan metod, använd den. Alldeles strax så ska jag visa hur man sätter fast tvättstället med T-bult. Och det är bra, för att annars kommer ju tvättstället ramla ner. Vi kör den rullen på en gång och den kommer nu. Så, nu ska vi sätta dit T-bultarna. 4 stycken är det som ska sitta och man sätter dit alla 4. Gör så här. Lyft upp tvättstället. Sådär. För in T-bulten genom konsolen. Vrid ett halvt varv. Släpp ner tvättstället. Vrid ett halvt varv till. Ta fram en stjärnskruvmejsel, skruva åt skruven. Jag visar igen. Lyft upp tvättstället, ta T-bulten, för upp den genom konsolen, vrid ett halvt varv, släpp ner tvättstället och vrid ett halvt varv till, ta fram en skruvmejsel, skruva åt. 4 T-bultar ska det vara, ingenting annat. Nu blir det repetition. Respekt. Jaha, tack för det, kung Carl Gustav, den, jag vet inte. Ett tvättställ ska sitta mellan 85 och 90 cm, det är standard, inget lagkrav utan ett standardmått. Kommer du till en kund som vill ha högre eller lägre är det helt okej, men standardmåttet 85 till 90 cm. Överkant tvättställ, kom ihåg det. Hur gjorde jag då när jag satte upp tvättstället? Ja, här ser du en bild som jag har ritat. Den bruna lilla klumpen längst ner symboliserar avloppet. Du ser ett kryss ovanför det. För att få rita ut det här krysset så började jag med att räkna upp min meterstock 85 cm från golvet för att få det vågrätta strecket. Jag drog av tvättställets tjocklek och då fick jag alltså det vågrätta strecket. För att få det lodräta strecket i korset eller krysset så mätte jag centern avlopp från vägg och så gjorde jag det lodräta strecket på krysset. Sen mätte jag hur brett tvättstället är mellan där T-bultarna ska in och där var det 50 cm. Hälften av det är 25. Då gick jag åt höger och ritade det lodräta strecket på det lilla L-et som jag pratar om. Och så gjorde jag samma sak åt vänster. Sen tog jag ett vattenpass och la det på krysset för att få de vågräta strecken på L-en, eller hörnen. I det där hörnet placerar jag sedan tvättställskonsolen. Så gör jag. Hittar du något annat sätt, gör det. Om du inte förstod vad jag menade, titta på filmen igen. Förstår du i alla fall inte, prata med mig eller någon annan lärare. Så ska vi försöka förklara igen. Sådär ja, tack för idag. Nu är det slut.